Sex största kunder i dagsläget är Ericsson. Vi sitter ju mitt i Ericsson-land. Vi samarbetar med Ericsson på flera olika sätt. Vi har dels långsiktiga forskningsprojekt tillsammans. Men man kanske har horisont på 5 till 10 år då. Men vi har också en stor, många projekt tillsammans med Ericsson där vi har ganska kort horisont. Det behövs forskningskompetens för att kunna till exempel göra det vi brukar kalla pre-development, fasen innan produktifiering då.